Anna von Essen, ordförande i Integrations- och demokratinämnden, centerpartist, kommunfullmäktigeledamot förra vändan, eller den här som tog slut nu. Och nu är du borta från centerlistor och från allting. Hur har det gått till? Ja, väldigt lätt. Jag valde att inte ställa upp i Centerpartiet på fullmäktigelistan. Jag kommer att hoppa av Centerpartiet den 10 december och kommer nu att välja att gå in i ett nytt parti. Vilket då? Jag kommer att gärna med glädje avslöja det den 10 december, men jag känner att jag är inte bitter på dem. Jag önskar dem all lycka och framgång, men demokrati, integration inom det egna partiet måste fungera.